11.37, det handlar om lite problemlösning. Ska vi kolla? En rektangulär äng ska inhägnas. Långsidan är 130 meter längre än kortsidan. Sidornas längder kan skrivas x och x plus 130. Skriv ett förenklat uttryck för omkretsen. Så om vi tittar på omkretsen, ja, så har vi A. Omkretsen. Jag brukar skriva rektangulär, så rektangulär där. Den där är x och x plus 30. Varför det? Därför det kortsidan måste vara x större och det långsidan ska vara 130 mer än det kortsidan. Så 130 menade jag där. Då så, omkretsen. Det måste vara omkretsen. Då har vi den där sidan. Alltså x plus 130. Men det var två sidor, så kan vi göra så här. X plus 130 också. Om ni vill så skriver ni den i parenteser så att ni ser att det här handlar om två långa sidor plus de korta sidorna. Plus x plus x. Det finns något annat sätt att skriva det. Men jag måste förkorta den först, förenkla. Så 1, vi räknar alla x. 1, 2, 3, 4. Det här är 4x plus 260. Vill ni använda den som ni har lärt er med parenteserna? Så det finns två stycken sådana. Två stycken långa sidor plus två stycken korta sidor. Så multiplicerar man in så får man exakt samma som vi har gjort här uppe. Okej, B. B, och det är arean. Så har vi arean är lika med basen multiplicerat med höjden, heter det. Så nu, vi måste ha basen, alltså den långa sidan, multiplicerar med det kortsidan. Så ser ni att ni har parentes och ni har också variabel utanför parentesen. Och det är lika bra att multiplicera in dem också. Det ska man göra. Det spelar ingen roll om det är höger sida av parentesen eller vänster sida av parentesen. Vi måste multiplicera in dem ändå. Så x multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Och sen x multiplicerar med 13 är 13x. Och det här är uttrycket för arean. Då har jag sett att jag har fel här. Det ska vara 130 där. Det ska vara 130 där. Men det är exakt samma princip. Det är bara den att det saknas nolla där.